Ella, du är en ambassadör för ett stycke svensk kulturliv. Tänk så många fina minnen folk bär med sig tack vare att du och dina systrar öppnade upp och bjöd in till Flickorna Lundgren på Skäret. Har man en gång fått smak på kaffet, kakorna och den fina miljön, då vill man hit igen. Jubel idag. Ja, och det här är sista dagen på säsongen. Mm. Hur många somrar har det varit café här? Ja, då får vi börja räkna. 38 till 20. 38 till 21? Ja. Ja, det är över 80 år i alla fall. Ja, det är över 80 år, ja. Ja. Mm. Det är inte många som har haft sommarjobb så länge. Nej. Samma sommarjobb. Ja, jag höll i det längsta, men jag kan ju inte säga det sista året har varit jobb. Det har ju mer varit till glädje, så att säga. Jag har ju verkligen fått njuta av att komma hit. Mm. Och det är väl härligt att se att det fortfarande kommer folk så här? Jo, och att det fortfarande är samma anda liksom. Att de håller på kvaliteten och på våra... Samma mål som vi hade. Ja, det är ju ett fantastiskt sommarställe. Ja, det var ju det mor och far sa. Att alla som inte hade någon egen sommarstuga skulle känna det så när de kom hit. Mm. Det gör man verkligen. Och så det var här i detta huset allting började? Ja. Mm. Och rummet här inne är möblerat precis som mor och far gjorde när vi fick stugan på 20-talet. Här sitter du, Mats, med gästboken. Ja. Är det några skojiga namn? Ja, Gösta Knutsson till exempel. Pelle Svanslös pappa, eller vad vi ska kalla det. Mm-hmm. Och här har vi något från Povel Ramel. Tack för de rågade brickorna, flickorna. Povel Ramel och Britta Borg. Och sen givetvis har vi kungen, en av hans 68 namnteckningar. Så fint själv, va? Mm. Ja, härligt. Ska det vara säsongsavslutning så ska det. Ja. Så är det väl. Det kan ju inte regna. Har du sett rätt? De flesta kommer ju tillbaka. Skolungdomarna kommer ju nästan under hela gymnasietiden och sådär. Alltså. Nu kommer jag inte ihåg precis det exakta antalet. Men i år så kom nästan alla som var här i fjol tillbaka. Så de trivs ungdomarna. Alltså, de får jobba hårt. Mm. Men det är utomhus och det är sommar och de är många och glada. Ja. Så det är ljusa minnen för dem sen. Och de kommer ju tillbaka och så säger de, de minns för mig. Ja. Man kan ju inte minnas alla. Men det är klart att många, vi har ju de som har varit här i 10-12 år. Hej. Hallå. Hej. Hallå, gumman. Ja, du behöver inte resa. Jo, det är klart. Hallå, gumman. Hej. Hey. Det är så varmt. Ja, helt underbart. Fantastiskt. Härligt. Ja. Jag minns dig mycket väl när du gick här bak och skakade dukarna. Skakade dukarna, ja. En kaffe, två kaffe. Dukarna ut. Är det egenhelgen? Ja, då. Jag jobbar mest med matta på den sidan. Ja. Och lärde mig alla blommor. Ja, kan du dem fortfarande? Ja, jobbstårar, kommer jag ihåg. Verkligen. Är du inte stolt när du ser att det fortfarande... Att det fortfarande är igång? Ja, det är jag. Och jag tycker trots att de har utvecklats kolossalt så har de ju hållit det gamla intakt. Och detta nya har kunnat växa här på
på detta hållet. Så att de som verkligen vill gå ut av det förgångna, så finns det ju kvar.